Det är Åker Fullblogg igen. Och idag, igår drack jag Gin&tonic. Det gör jag idag med. Och det är många som undrar vad kan man äta till en Gin&tonic. Ja, jag en pepparkaka med lite mögelost. Det är ganska bra. Som man säger, Rockford eller den här blue cheese. Det går väldigt bra till Gin&tonic. Då kan man ta en tugga. Och lite Gin&tonic. Då smakar det bra. Och rinner ner bra i kistan där. Tja.